välkomna till provköket. I år, precis som förra året, ska vi göra dundergluggen. Och jag stod här och tänkte att det här får jag ihop själv. Då knackar jag på dörren. Jaha. Ja, kom Janne Blomqvist. Exakt, exakt. Ja. Man måste ju hålla sig framme när det luktar glögg. Jag hörde något om margarita och grejer. Alltså, då drog det sig lite hitåt. Precis, margaritan, det ska vi göra om ett par timmar. Nu får vi lite gäster här. Och det blir en video som kommer lite senare. Mm. Men du har precis kommit hem. Just det, jag landade från Brasilien för 2 dagar sedan. Mm. När vi står här. Mm. Och ja, men jag känner mig hyfsat bra form. Mm. Drack mycket glögg på vägen hem där, så jag såg gott. Sådär, ja. Men jag drack mycket glögg igår kväll. Aha. Den nya Aloha. Okej. Okay. Mm. Mm. Vad har du för glöggpreferenser? Jag är ganska traditionell, tror jag. Jag gillar en vanlig, men det ska vara starkvinsglögg. Det får inte vara det där fåniga, lättviniga, utan det ska vara riktiga grejer. Så behöver det inte vara så mycket för den skull. Men jag är ganska traditionell. Så som det alltid har varit. Uh-huh. Sen kommer det så mycket nya, moderna prylar in och sådär. Jag kan tycka en sån här Ica-glögg, ljus, med lite vodka, en apelsinskärva och is. Mm. Det är gott. Ja, visst, en del glögg blir riktigt god att dricka kall. Mm. Det är jättetrevligt. Kul att få lite variation. Verkligen. Jag är lite svårt när det blir för knasigt. Jag gillar när den är romspetsad. Mm. Det tycker jag är trevligt. Mycket bra. Det här är ju ett recept ifrån Göteborgsposten, tror jag är. Eller jag vet inte, de publicerade för massor av år sedan. All right. Och ganska exakt för 1 år sedan, då gjorde jag den här. Och då är det den här. Och den är ju gjord liksom på, jag kan lägga en länk till den gamla videon här inunder. Men då gör man den på vanlig bakjäst och så har man i massa potatis och russin och grejer. Och sen så utvecklar den här då alkohol och sen så, ja, du får provsmaka. Jag sparade en sån här flaska, eller en sån här burk som referens. Oh! Ja, det var inte någon svag ström, men den var god. Ja, och den blir inte hysteriskt stark. Mm. För den bakgästen kan inte göra den så stark. Det orkar den inte. Nej, det där var gott ju. Ja. Det där var julsmak. Ja. Ja. Riktigt. Ja. Och då är ju grunden svagdricka. Mm. Och sen ska vi ha i lite kryddor och såna grejer. Och då är ju saken så här, jag ska bara ställa in den här i kylen igen. Mm. Gör det. Svagdricka, det har man lite ångest för när man gick på kollo när jag var liten. Jag var nog lite för jobbig för mina föräldrar, så jag fick åka på kollo. Och då skickade de mig till något ställe uppe i Dalarna. Där hade de damejeanner med svagdricka. Och efter det har jag inte druckit svagdricka. Nej, det var lite för... Jag var för ung för den smaken, tror jag. Den är ju väldigt ölig, kan jag tycka. Mm, visst är det så. Och den här är ju liksom, den hör ju någonstans det traditionella julbordet till att det ska finnas. Exakt, exakt. Men så var grejen att jag gick ut på Instagram och så frågade så här, ja, men är det någon som har något tips och så här? Och det var en kille som heter P3 Bear, eller Bear P3. Jag lägger en länk till hans Instagramkonto här inunder. Han har hjälpt mig som satan. För det visar att de senaste 10 åren har han hållit på och gjort den här och så har han experimenterat. Och det första han sa, det var så här, skippa potatisen som står med i originalreceptet, för det är bara bullshit, det tillför ingenting. Och det andra är, skaffa en ordentlig starkvinsgäst. Okay. Så det här är då en starkvinsgäst. Och enligt de som jag köpt utav, det är en sån här Assans-butik här, eller så här vin, öl, bryggningsbutik i Uppsala. Jag kan lägga en länk till dem. Men när Martina ringde dem och frågade hur mycket gäst kan man ha, då sa de att en sån här påse på 5 gram räcker till 20 liter. Och vi ska göra 5 liter. Så det här är... Du tog 20 gram. 1 gram. Ja, just det. För säkerhets skull. Ja, jag lägger alla ingredienserna i beskrivningen här inunder. Starkvinsgäst, säger du. Ja. Det är alltså bra fräs i då. Ja, men då blir det lite mera sjung i den. Och det blir en bra smak. Gästen påverkar ju smaken och hur den här utvecklas och sådär. Och han har då experimenterat med en massa olika gäster. Han hade liksom en specifik, den här borde du ha. Men just den hade de inte, men en starkvinsgäst. Okej. Okay. Ska vi krydda upp den här med lite peppar. Lite kardemumma. Vanlig svartpeppar. Ja, vanlig svartpeppar som är hel. Okay. Kardemumma som jag har stött lite i en mortel. Jag har inte finfördelat det, men jag har bara knäckt dem lite. Yeah. Och nejlikor förstås då. Såklart. Och sen så kanel. Men jag tänker så här, det där är pomeransskal. Mm. Vi ska göra 3 varianter. Okay. Jag har nämligen 3 såna här fermenteringskärl. Alltså så här, förra året när jag gjorde det. Då gjorde jag det i en sån här plåtink. Alltihopa. Så la jag plast över. Folk var ju tokiga i kommentarsfältet. Ja, det kan komma ner vad skit som helst i det där. Det är inte rent så här. Nej, det är inte bra. Det är ju jäste. Det har varit jättebra. Men det blir inte en kontrollerad process på samma sätt som man gör i typ något damajean-aktigt. Okay. Så det här är ju sån här fermenteringsglas med en sån vattenlås ovanpå. Just det. Ja, men typ som man... Ja, någon jag kände gjorde eget vin hemma och så bubblar det lite och så luktar det illa i badrum. Ja, exakt. Ja, vi hade sånt i bastun när jag var liten. Där stod körsbärsvin eller sånt där. Alltså, jäkla 80-tal. Och sen så var folk tydliga med så här, det räcker inte med att bara diska ur dem. Du bör kanske ställa in dem i ugnen på typ 150 grader. Ja, och bränna ur dem. Men jag hade 5 stycken. Mm. Tog dem, ställde dem här, slog i kokande vatten. Då sprack 2. Mm. Så nu har jag 3.
Okej. Ja. Så ställ dem i ugnen ett tag. Men man vill ha dem helt rena. Men vad vi ska göra nu först. Att vi ska ta en sån här. Eftersom att jag vill göra tre varianter. Då tänker jag att vi... Vi gör någon bas först då. Vi gör basen först. Då är en bra plåtink. Mm. Den här är urdiskad. Mm. Precis nyss. Enligt konstens alla regler. Enligt konstens alla regler. Så att du inte får skäll på kommentarsfältet. Så jag inte får skäll i kommentarsfältet. Publika opinionen, den är man livrädd för. Ja, får du mycket kommentarer på nätet? Du får ganska snälla mot mig, helt talat. Jag vet inte varför, jag kanske förtjänar det. Jag har ingen aning, men det brukar de vara till dig också. Jo, men du är ju inte så kontroversiell. Det kanske inte jag heller är. Men det känns som tv fortfarande är lite hyggligare än vad... Det var en del på nätet där. Jo, men sen finns det ju ingen poäng med att bara vara kontroversiell för kontroversiellandets skull heller. Nej, men jag har en uppfattning och den delar jag med mig av. Och sen får man tycka om den eller inte tycka om den. Jag brukar säga så här, det är skönt att veta att man i alla fall oftast har rätt. Ja, ja men det är svårt att vara ödmjuk när man är bäst. Ja. Det är ju faktiskt så. Du, vad heter det? Nu häller vi 5 liter in här. Ja, men du kan öppna en till sån där. Nu försvinner ju kolsyran. Ja, kolsyran försvinner. Men det brukar inte vara så mycket glögg i kolsyra, så jag känner inget större problem med det. Ja, då? Vi ska göra en ny variant. Nytt för i år. Nytt för i år. Ja, vi kör Sodastream efteråt. Ah, fy fan. Tänk glögg i Sodastream. Vitt vin i Sodastream, då har du fått champagne. Du, vad är planerna nu då? Bad joke Thursday. Och sen så, nu har jag helt i 4,5 liter och så häller vi ungefär en halv liter till. Just det. Jag tror jag tar en sån här för säkerhets skull. Och sen så ska vi, jag lägger alla ingredienserna i beskrivningen här under då, i en snygg lista. Men vi häller i en halv liter till så här. Det är så länge kommer vi ihåg. Ja, precis. Nu ska vi hälla i sockret där då. Okej. Mm. Vi filer. Ja, visst är det alltihopa som ska i. Ja, 2,5 kilo. Jag häller i bara. Rätt i. Ja, visst. Häll i alltihopa. Det gör jag jättebra på. Ja. Kolla vad duktig jag är. Kolla, snyggt. Så. Sorry. Och sen tar vi en sån här... Ja, men det hörs ingenting. Nej, eller hur? Andreas bara viker sig dubbel där borta. Någon som skrek, fan, det var ett bra lopp. Mm. Det här i Brasilien. Ja. Och det är så fett med Gasly. Mm. Som, alltså, för den som inte kollar på Formel 1 då. En Formel 1-förare som fick sparken från sitt stall han kom in i den här säsongen. Vart nedflyttad då till lite B-stallet. Juniorteamet. Juniorteamet. Mm. Han kommer upp nu och får stå på pallen för första gången någonsin. Andra platsen. Mm. Ja. Och bara när de efter målgången liksom så här, grattis, bra, då skrek han så mycket så att mätarna liksom bara Det var på rött. Ja, hela tiden. 20 sekunder. Nej, men det var kul. Han har ju haft det lite motigt, eller det har varit utmanande för honom mentalt. Han är ju himla duktig att köra racerbil, det är inte frågan om det. Nej. Det är bara det att det inte riktigt, saker och ting rann inte rätt väg. Nej. Så han fick börja om lite grann och har gjort det med den här faktiskt. Jättebra kille, superduktig. Skitkul. Du, jag tänker så här, de här kryddorna, jag har ju sett att jag delat upp. Mm. Vi ska smaksätta en med vaniljstång, vi ska smaksätta en med pomeranskalet och vi ska köra en naturell. En naturell, men kanelen ska i alla. En svartpeppar i varje, en kanel i varje, en russin i varje, en ingefära i varje, en kardemumma i varje och en nejlika i varje. Så du skulle kunna ta hit de där tre. Det är sjukt ordnat här. Ja, det är ju nästan militäriskt. Det här skummet här, det ska jag ta bort, tänker jag. För jag tycker att det är lite i vägen. Just det. Det här är nog bara en bra idé och teorin. Men jag tänker att när man ska ta bort skum på... På öl? På Eller om du har gjort en... Saft? Ja, nej, men en... Vad heter det? En... mos eller någonting, va? Så kommer det upp luftbubblor så kan du bara... Men det här var ingen bra idé. Nej, det funkar tanken inte. Var god. Nej. Det funkar inte kort och gott. Nej, det funkar inte. Nej, så det är alltså ingen bra idé. Nej. Häll ner en av varje i de där. I de här, en sån. Ja. Schwarzpeppar. Jag tar och försöker röra bort det här. Jag kanske skulle skumma av den. Då tar vi... Det här var någonting. Ja, det där är kardemumma, vet du. Är det det? Ja, det var det. Det andra var nej. Så nu blir det liksom en tredjedel i varje utav det här. Ja. Mm. Det här är ju hur bra som helst. Det här är kul där. Det här är lite mysigt. Kul att du kan få julpyssla lite. Ja, men det är inget. Ju äldre jag blivit, ju roligare tycker jag att göra saker själv. Och från grunden. Ja. Men... Förr köpte man ju allting. Skulle man ha sill, då köpte man sill. Liksom. Ja. Nu är det roligare och du vet, allting finns ju på nätet. Oj, jisses. Allt finns ju på nätet, så man kan ju liksom googla om allt. Ja. Och idag så är väl också just den här grejen att man har tiden. Det känns så lyxigt att kunna få liksom göra det själv. Eller hur? Jag ska ta och se om jag kan bara skumma av det värsta. Jag bara öppnar för en skitstorm här. Okej. Okay. Och sen kanel i varje.
Ja, kanel i varje sån. Sa du precis. Har du fått in en mosbricka när du var borta? Dåligt med mosbricka. Jag tog en grillad med bröd igår. När du kom hem? Genast tänkte jag på oss. Ja, för det var jävligt det ju, kul. Det var vansinnigt roligt och var kul med all feedback. Och vi sa fel om vissa saker och jag gnällde på att de inte gjorde riktigt potatismos. Det fick Nej. De inte göra, visade sig. Nej. Men man kan inte, jag kan inte veta. Nej, eller hur? Nej. Alltså, den tanken slog inte mig heller. Nej, men jag kommer ihåg sen en story i Knivstad, där jag bor i närheten i alla fall, där de hade den här mojen. Ja, ja, ja. Han ville ju göra eget mos, men fick ju inte tillåta. Ja, det var ju han ju! Visst, det var ju det värsta kontroversiella stället. Det var lite tråkigt faktiskt, för han kämpade ju på det, men han fick inte behålla sitt ställe och det var det mycket tjafs fram och tillbaka. Han kändes ju också lite som en sån som kanske var... inte alltid superflexibel när det kom till... Jag lägger inga värderingar, för jag kände honom inte överhuvudtaget. Utan jag bara läst mig till allt som har hänt. Men han vill göra eget mos i alla fall. Ja. Och det var lite känsligt. Just det fick han inte. Nej. Jag tar tillbaka allt. Men du, kolla, nu är nästan allt skum borta. Ja, nu tänker jag att vi häller i gästen. Gäst brukar man ofta aktivera i lite värme. När man ska baka, ja. För då är det lite brådis. Det. Här är det inte så brådis. Nej. Så då gör ingenting om den står kall. En deg kan ju också jäsa fast den är kall. Men svagdrickan, var den kylskåpskall eller rumstempererad? Rumstempererad. Mm. Men alltså, det här ska ju stå framme i 4 veckor. Så det hinner jämna ut sig under den tiden, tänker jag. Det är snart jul. Ja, visst. Jag glömt. Vet, när jag är klar med Formel 1-säsongen, då är det första advent. Det har aldrig hänt någon. Nej, för det brukar ju vara klart mycket tidigare. Nej, första gången vi håller på ända in i december. Åh jävlar, känns det som att det är för länge egentligen? Nej, det gör det inte egentligen. Jag tycker det har jag ingenting emot. Jag tycker bara att det är kul fortfarande. Det är klart man är trött i Abu Dhabi när vi är klara. Men när vi är klara med allting, då känner man verkligen att någon drog ur liksom ventilen och luften pös ut. Jag minns förra året, så när du och Erik Stenborg i en podcast. Just det. För den som nu inte har hört den så kan jag väl lägga en länk i beskrivningen här under den också. Men den är ju, då snackade ni om att ni var lite, då, nu var ni klara. Mm. Nu var det så här, nu ska det bli skönt med en paus. Ja, och sen så här, men lagom till testen i Barcelona, då börjar det suget komma tillbaka. Och då hör man hur ni har så här, ni går in i semestermode några avsnitt, sen när ni börjar närma sig, bara fan. Du vet, det är så här 4-5 veckor senare, bara, du vet att nu börjar man bli lite sugen här på. Man har gått hemma för länge. Man behöver ut och flyga lite. Får du några mil på ett år? Jag passerade just guld faktiskt igen på mitt Starlines-kort. Och det gick ut sista juni. Du passerade guld? Ja, guld. Ja. Och det gick ut sista juni. Jag är alltså diamant. Ja. Men sen så är det ju 2 nivåer. Först silver och sen guld, sen är det diamant. Men nu... Nu har du tagit guldnivån. Ja, 45 000 poäng. På 4 månader då. Så jag har 55 000. Så det blir en diamant. Ja. Så det blir en diamant igen, skulle du säga. Till nästa period. Ja, det vore konstigt annars. Jag känner en som fick det här pandium. Det tycker jag är lite fränt. Det blir man ju faktiskt invald att få. Det var någon som sa i något så här flygforum som jag är med i, så här, var det någon som sa det att för att få det, då måste du nästan flyga mer än vad personalen gör. Det står så om man googlar på det här. Ja. Men det är ingen som riktigt vet vad det är för benefit. Och du ska vara en bra ambassadör för SAS också. Framförallt ska du flyga med dem. Och gärna dyra biljetter. Ja. Och mycket. Ja, fram och tillbaka. Du, det här är en så kallad... vänta, jag ska hämta en grej. Det var mycket saker, Johan. Kolla vad fint. Pomeransskal, vaniljstång. Det är ju tydligen 2 varianter. Och så är en plain som man ska ha. Och sen är svagdrickan socker och jäst här. Och sen har jag då mixat ihop alla de andra kryddorna här. Vet du vad det här är för något? Det var ett klassiskt mellansnack. Ja, det var klassiskt mellansnack. Jag vill inte klippa, grabbar. Det är bra. Du är som Adam Alsing var här. Han höll också ut. Jag sprang och hämtade. Han drog en story under tiden. Men jag tycker att det är live. Ja, visst. Ja, just det. Du är på live-läge. Gud, vad roligt. Vet du vad det här är? Det där är en... Fylltratt. En fylltratt. Ja, också en variant av tratt. Men ett av de roligaste namnen på någonting. Ja, helt. Tror du att jag klarar av att hälla direkt ur de här, om du håller i den här lite? Jag och du tillsammans. Mm. Nu tar bort alla sådana verktyg. Exakt. Precis. Utensilierna. Så kommer det gå bra. Och sen så får du hålla den lite upp. Ja. En bit ifrån. Så att det verkligen rinner i luften hela vägen. Det här har man ju spelat några gånger när man har pysslat med. Och nu är inte det här så jobbigt att torka bort heller, för det är nästan ingen socker i det. Du, jag låste in hunden. Ja, du, skojar. Det här är ett förslag från... Vi flyttar över till nästa, så jag får en jämn fördelning på det här.
förslaget från han då som har varit ytterst behjälplig var ju att man ska köpa sån här jäststopp. Det är som ett medel för att det ska sluta då jäsa. Mm, så att det skenar iväg. Ja. Stopp. Jäststopp. Snyggt. Så. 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 Doftar gott. Mm. Eller det doftar svagdricka. Ja, och det kommer ju hända så mycket nu när det här får stå liksom jäsa med de här kryddorna och det. Så, känns den där klar. Mm. Den där var du snål till. Ja, det var jag. Mm. Den kanske var med avsikt. Nej. Ja. Mm. Jo. Ja, det var den som skulle hem. Precis. Nej. Så där va, nu är den så i kapp. Två droppar i den. Oh! Det kan du hälla direkt i. Behöver inte ha den. Nej, det vet du fan. Det är då det skiter sig. Det där är lite som, ska du ha en extra försäkring på hyrbilen? Nej, det är då man smäller direkt. Så, kolla. Det var hyfsat jämnt. Det är sjukt. Det är otroligt jämnt. Jag vet inte hur du betedde det. Nej, rent flyt. Men det där vart jättebra ju. Nu har vi lite utrymme. Du, nu tänker jag att i en lägger du i pomeransskal. Ja. I en lägger du i vaniljstången. Du, vaniljstången. Ska den kuttas upp? Ja. Det får du göra, för jag skär mig annars. Ja, de här då? Ska de också... De här går i som de är bara. Ja, precis. Då tar vi den närmast hit då. Ja. Det här är lite tog lilla kniven nu. Ja, precis. Det är inte så knusligt, men bara splitta den lite så man får ut de här korna. Så lägger vi den där i. Mm. Och nu vill man gärna hålla reda på det här. Ja, så måste du skriva tuschpenna. Ja, jag går och hämtar en liten tejp. Då tar vi ett mellansnack igen. Nu har vi alltså lagt i pomeranska. Och sen har vi vaniljen här. Det här blir då en plain. Väldigt fint alltihop och jag tycker att Johan var imponerande med att hälla exakt lika i varje utan att överhuvudtaget fundera över det. Mer än några handfasta tips och råd från min sida. Nu får han skynda sig för nu börjar det vara svårt att hitta på någonting. Vad heter den där ja, grejen? Någon som vet vad den är? Pojkar, flickor, pojkar, flickor. Och då! Dunderglögg heter den. Ja, sådär ja. Skrivtejpen. Ja, och den här exceptionellt svindyra tejpen som jag... Så mycket. 348 spänn för en rulle. Kitchen Lab. Ja, jag köpte förut. Rickard bara, du, den här är så jävla dyr. Nu vet jag inte ens om du får köpa. Men varför ska den vara så dyr? Det är för att den klistrar bra och det är lätt att skriva på den. Och den är lätt att få bort den. Ja. Mm, det är så här restaurang-graded. Men den är ju helt överprisad. Mm. Var det vanilj? Jag också. Funkar bra i frysen? Väldigt överprisad. Alltså, vad är det för datum idag? Är den 21. 21. Då skriver jag här. 21.11. Glögg. Snart lön. Ja, just det. 21 i 11. Mm. 19. Så. Ska vi skriva ett rim också? Ska vi skriva ett rim? Nej, rim det ska vara på vår uppesitta kväll sen. Just det. Det är roligt med uppesitta kväll. Ja. Det hade vi på radio, hemma i mitt kök en gång när jag jobbade på radiouppland. Jag och Bosse Pettersson. Nej. Ja. Vi rådde dit vår HF-buss och vi satt ett helt... Jag bjöd hem lite folk som satt i vardagsrummet och käkade och hade kul. Ja. Och så satte vi en effektmick där inne. Så satt vi själva i köket och hade rimstugan. Ja. Ja, men fiff. Det var kul. Ja. Det var på den tiden man orkade och hade lite engagemang. Du... och det var på Meranskal. Jag undrar om vi ska... Det där var din smaksked. Den ska vi inte... Vi gör så här. Vi petar ner de här lite. Ja, men jag tror de att kommer att sjunka när de har sugit upp lite. Ja. De är lite törre. Sådär. Och du, sen tar vi de där vattenlåsen och locken och sätter dit. Just det. Men, ja. Det här är ju oerhört tekniskt avancerat för en sån som mig. Men det måste ju vara så. Ja. Så det begrepp till och med jag. Glögg 21. Det är fortfarande 21.11. Ja. Kolla, snyggt. Och sen så ska vi fylla dem. Pomerans. Ja, det var ju bara jag som kommer kunna läsa det. Jo, men det är viktigt att någon begriper att det finns någon skillnad på dem. Jag ska hämta, vi ska ta fylla lite. Gul, röd och svart. Ja, du, ja, just det. Det hade man kunnat gjort. Ska vi hitta något logiskt att fylla de här? För det ska ju vara lite vatten i. I de här, ja. Det ska bubbla. Så. Och så ska vi ha lite så här. För det är det här också som säkerställer att det inte är något som kan komma in i det. Det kan bara komma in. Men du, nu tänker jag så här. Ska locket vara... Ja, det ska det. Det är ventilationshål i locket, ja. Just det. Locket ska på.
Det är små, små, ser du? Det är små, jag små hål. Men jag visste inte att det var hål. Så då kommer det ut och ja, det så kan det inte tränga in massa skit i det. Så. Mm. Tudo bem, som de säger i Brasilien. Tudo bem, va? Tudo bem. Tudo bem, ja, portugisiska. Just det. Mm. Ja, men kolla. Vår driver är så skön. Vi har ju en chaufför där. Han är ju gammal racerförare. Ja. Jätteduktig var han. Körde med Senna och... Och det är egentligen Maurizio Sandro Sala. Är det han som brukar köra en där? Han ser ut som Danny DeVitos brorsa ungefär. Lika lång, samma kroppsform. Och sen är han bara skön. Och den här gången hade han den här pansar-tiguanen. Ja, så på riktigt. Det var ju så här tjocka rutor. Mm. Jag var helt chockad när jag vevade ner rutan. Så, vad är det där? Så fattade jag sen att det var... Eller skottsäker? De är känsliga. I år var det ju oerhört mycket poliser och så mycket mer än det någonsin har varit tidigare. Och det var, om jag har förstått det, att inga incidenter eller för första gången på länge. Ja, men för det var något, var det förra året någon var rånad? Ja, men det är varje år. Att man står och tar ut pengarna i mörkt eller Mercas bussar med ingenjörer och meckar åker ifrån banan när det är mörkt. Och så låtsas de krocka med dem. Så kommer de ut med pistoler och så snor de datorer. Och de är så fattiga folk, va? Så de är beredda att göra rätt mycket. Mm. Men det har inte bättre efter, eller det har inte blivit bättre precis som heller. Nej. Hela Sydamerika är ju ett jävla... Visst. Det är om detta. Ja, det är om detta. Du, nu tar vi de här. Ja. Ja, och sen så får de, ska vi ställa dem på något trevligt ställe. Du skulle ha en webbkamera på dem hela tiden så folk kan se när det bubblar. Vet du, kul att du säger det. Jag hade ju ett sånt här litet odlingsskåp här borta där jag odlade små örter i. Det där skåpet var inte så bra som utlåt. Jag hade det till låns liksom. Men då satte jag upp en kamera och sände live hela tiden. Och folk bara, det händer ju ingenting. Nej, men det är ju örter som ska gro. Det tar 3 dagar innan du ser någonting. Och folk bara, ja men det är schysst. Du kan ha det på i bakgrunden. Ja, man loggar in kanske en gång var femte dag. Ja. Och kollar lite. Mm. Och så kan man, om den står och går, så ser man bubblar i var femte minut. Ja. Jag vet inte hur ofta det Nej, jag vet inte heller, men det lär vi börja hända grejer i alla fall. Ja. Men jag kan lägga ut lite uppdateringar löpande på Instagram. Det finns ju i Trelleborgs hamn, så finns det en kamera som sänder live. Ibland när jag behöver någonting bara på bakgrunden, ungefär som man vill ha vinterstudion på ibland, eller bara något så här, att det bara händer något. Då har jag den på, så kan man snegla och bara, titta, där kommer en litet skeppglidande. Vinterstudion börjar helgen. Äntligen. Hör du? Ja. Ställ bort de här borta. Ja, det här kan då stå. Tycker jag. Så tar vi och städar upp här lite till grabben Quantro kommer till hit. Till Margarita-drinken. Ja, till och när det är flest på riktigt. Väntar discobanden. Och... Det här då? Har ni provat förra året? Jag fick en slurk. En slurk i början. Ja, visst. Ja, det hade du redan glömt. Hör du, tack så jättemycket. Roligt att få göra glögg. Eller hur? Nu ska jag göra lika. Bra. Och sen det, är så... det är meningen när man gör såna här instruktionsvideor. Så att vi andra ska göra lika. Det är ju det som är det roligaste. När folk hör av sig och säger så här, men nu har jag gjort det här. Eller som när man har gjort recept. Och folk bara, ja, men nu gör vi det här. För många av recepten jag gör är ju jävligt enkla. Mm. Men poängen är ju det att för många som är hemma och bara vill ha vardagsinspiration. Det är bara, eller bara någon liten förändring. Då är det kanon. Mm. Och det där är ju lätt att göra. Där svänger man ihop på några minuter. Liksom. Det är allvarligt att jag hade klarat det här själv. Bara med att läsa instruktionerna. Mm. Faktiskt. Men man kan titta på instruktionerna. Ja, det är ju mycket bättre. Framförallt mycket roligare. Hör du? Ja. Vi får se om vi hittar på något mer jävelskap du är här framöver. Jag vet aldrig. Nej, jag vet aldrig. Hörrni, tyckte ni det var kul så gör lite dunderglögg. Hela receptet finns i beskrivningen här under. Några tips? Glöm inte att skriva en kommentar. Glöm inte att kolla in Instagram-kontot till hjälten som hjälpte mig dels här idag. Men också ta fram receptet på dunderglöggen. De finns här nere där jag också. Jag är tillbaka om en månad ungefär och så ska vi smaka av den här. Får ni se om den har blivit bra i år också. Nu sitter lite harpackade på julafton. Ha det så bra. Hej då.